våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Text-TV. Vem tror du träffar Erik Hjalmar Linden? Du är alldeles rödhårig som du ska vara. Just det. Hör du, du är väl jämstark med honom där? Jajamensan. Han sätter sig inte på mig inte. Nu kommer farväl moder. Farväl trygga barndomshem. Oh, nu klarar vi maratonloppet. Ja, maraton. Forngrekisk ort i Attika. Ja. Du tror inte att Mark Jurell möjligen finns inom varenda själ här som står? Jo, det kanske den gör. Ja, jag bara frågar därför att jag har faktiskt skrivit i den här boken som jag just har fullbordat och som ska ut i höst att Bergman hela tiden skriver om sig själv, vare sig han beskriver Mark Jurell eller farmor eller von Hanken. Mm. Och det vill säga egna bekymmer sådana som de ser ut inifrån ordentligt. Mm. Men vem är då far? Det vill du veta. Gott. Vem som är far till Johan? Kungen. Va? Kungen? Ett sånt kräk. Kung Karl Magnus av Vadköping, är du nöjd? Tänk att du är så dum så du ska behöva fråga. Säg att du ljuger så går du fri! Nej, jag ljuger inte mer. Nej, Hilding, nu är det nog med lögn. Jag ljuger inte mer! Kommer du ihåg hur du första gången kom i kontakt med någon text av honom? Ja, det kommer jag väldigt väl ihåg. Därför att jag var 15 år och jag var med i en gymnasistförening som heter Brage. Och där läste en äldre grabb som hette Gösta Berg. Han läste 10-20 sidor ur Farmor och vår Herre. Och jag tyckte jag aldrig någonsin i mitt liv hade hört maken. Och jag trodde inte att någon författare kunde skriva på det sättet. Så det var en uppskakande historia på ett vis. Vad var det då som du... Jo, det var det att på ett sätt så var det ju... Det stod att farmor höll räfst med vår Herre. Och jag som kom från en frikyrklig miljö, jag tyckte ju det var alldeles märkvärdigt. Och det utomordentligt upprörande. Och sen så förstod jag att det var skoj på något sätt. Han skämtade med gumman. Men samtidigt var det så väldigt djupt allvar och därmed slog det ner i mig att den här författaren som jag nu hade hört, han kunde fläta ihop allvar och skämt på ett alldeles underbart och märkvärdigt sätt som jag inte trodde fanns i världen. Och det satt i med åren. Om Hjalmar Bergmans sista 8-9 år i livet handlar Erik Hjalmar Linders nya stora bok Se fantasten. Den kommer ut imorgon. Den bjuder en mycket upprivande läsning om en stor diktares självförbränning till döds. Den handlar om de år då Bergman öppet medger sin homosexualitet, då hans förhållande till hustrun Stina blir nästan outhärdligt svårt, ja, för dem båda. Då han långa perioder dricker alldeles omåttligt och då han ofta dukar under för sitt självförakt, som också är ett konstnärligt självförakt. Konstnären som clown. De här åren i Bergmans liv har till synes mycket lite med hans hemstad Örebro att göra. Örebro som nu rustar sig för att fira 100-årsjubileet av hans födelse den 19 september 1883. Ingen kan så mycket om Bergman eller har skrivit så många böcker om honom som Erik Hjalmar Linder. En av våra riktigt fina litteraturforskare som tar dikten på allvar och med stor entusiasm kan berätta för oss andra. Att promenera med honom genom centrum i Örebro är som att vandra rakt in i olika Bergman-texter. Ja, det här är utanför födelsehuset på Drottninggatan. Och lite längre söderut ligger Drottninggatan 30, där Bergman bodde några år under tidig barndom och där Erik också bodde under hela sin uppväxt. Porten in på gården gick genom Oscarias ingång på den tiden.
till de här stängerna på Pumpkälltorget gick jag väl halvt för att leka när jag var barn. Och det är någonting som jag har gemensamt med Hjalmar Bergman, fast det är så många år oss emellan. Därför att hit till den här källan gick, som det hette då, alla stans pigor. Det vill säga det var de som bodde i kvarteren här i trakten. Och för att hämta vatten. Och då gick de hit och hängde sina spannar på den där kroken. Och så drog man fram och tillbaks till dess att vattnet kom. Och nu i Jag, Ljung och Medardus berättar Hjalmar Bergman, och det är någonting som jag tror verkligen har hänt honom, att det var en stor pojke som skötte de här pumpstängerna åt flickorna som kom och hämtade vatten. Och då ville den lille Hjalmar, den lille Jan Arnfeldt, för det heter han i romanen, han ville rida på den här pumpstången. Man förstår att han var liten och kunde få plats med ett ben på vardera sidan. Och då sa Medardus, som var stor och kaxig, att det fick inte den lilla rukan göra. Och därför så tycker jag att det här är någonting vi har ihop, Hjalmar Bergman och jag. Du har fontänen här. Ja, jag hör den, och den plaskar trevligt, och jag tror den plaskade lika trevligt på lille Hjalmars tid. För vi står i hans morfars trädgård, alltså morfar Elgerus, han var ju garnhandlare och färgeriägare och miljonär och en stor pamp i stan. Och på den tiden gick trädgården ända ner till ån, och det är inte utan att jag tror att både fontänen och trädgården spelar en stor roll i en döds memoar där den kallas Biskopsgården, för där har morfar förvandlats till biskop. Men många Bergman-miljöer är ju nu för alltid borta. Den här gamla familjebilden från morfars trädgård, den tycker jag är så fin och talande. Längst till vänster sitter Hjalmar i mycket ivrigt och intensivt samtal med en kusin, är det väl? Ja, det är det. Och brunnen som syns, den står ju fortfarande kvar. Men det jag mest saknar utav de här gamla miljöerna, det är förstås fågelsång, för sommarstället ute vid Adolfsberg, för det hann jag bli grundligt bekant med på sin tid. Och det gick ju inte att rädda. Det så kallade Bergmansamfundet arbetade ivrigt för det, men det gick inte. Sen kan man naturligtvis skänka en vemodig tanke åt södermiljön också. Alla de där kåkarna som var så pittoreska och tornade upp sig lite i kring åsen. Och där placerade han ju in en del av sina mera remarkabla figurer, till exempel den gamla elaka fröken Flöke i Jag, Ljung och Medardus, som bodde i en kåk vid Södra Körgården, och artisten Löven som är huvudperson i Lövenhistorier och som hamnade där när han hade blivit riktigt utfattig. Då måste han ju till kåkarnas miljö. Det är ju en socialt väldigt rik och mångsidig miljö som Hjalmar Bergman skildrar. Det vill jag kraftigt stryka under, för det finns några stycken som har menat att Bergmans miljö bestod enbart utav borgerliga, högborgerliga och adliga figurer. Och så är det ju inte alls. Om man börjar i bokar, krokar och rotar i början på hans författarskap, så är det ju full med arbetarbostäder och sociala problem. Man kan till och med tala om utsugning kontra strejker och uppror. Och tvärs genom hela sitt författarskap visar han den största känslighet för sociala skillnader, för skillnader i uppförande, klädedräkt, språk och allt vad du vill, då man ska ha fram en rik och mångsidig social miljö. Vad tycker du sammanfattningsvis att Örebro betydde för Hjalmar Bergmans författarskap? Jag skulle kunna svara allt, och jag skulle kunna svara väldigt lite. Skulle jag svara väldigt lite, så beror det ju på att vi har ju alla någon miljö. Alla har vi någonting som bestämmer oss för livet. Och vår personliga utstrålning, den beror ju i väldigt liten grad på denna miljö. Och det kan man också tillämpa på Bergman. Det som var riktigt personligt hos honom bottnade väl inte just i Örebro. Men allt vad han gjorde i form av miljö och människoskildring och sociala situationer, allt detta tog han från Örebro, och därmed kan man ju säga allt.
I början av 90-talet flyttade familjen Bergman till stans allra pampigaste hus, Sparbankshuset, som ligger som en stor röd riddarborg vid Svartån. Från burspråket till salongen på andra våningen kunde man se hela världen. Där var Nikolaikyrkan med morfars trädgård nedanför. Stora hotellet där Bergslagspatronerna gjorde upp sina affärer. Slottet med landshövdingen och den vackra gamla teatern som spelade en så stor roll i Hjalmars liv. Det här är ju idag Nerikes Allehandas styrelserum. Ja, jag känner faktiskt igen det jag har varit här någon gång tidigare. Väldigt fint restaurerat nu. Ja, jag känner faktiskt igen det från bilder från Röna Bergmans barndom. Ja. Nu, strängt taget var det väl en trappa upp som de hade sin våning? Ja, de bodde två trappor upp. Ja. Men där ser det inte längre likadant ut. Nej, det är lite förändrat där. Ja. Men det här tror jag är alldeles som det var. Ja. Och det var alltså här som mamma Fredrik satt, ja, med sin eviga sömnad. Och Hjalmar, lille Hjalmar, han tyckte hon satt här jämt. Och det måste alltså ha varit i den här vrån som han kröp in under hennes kjolar och gned näsan hårt mot hennes grova strumpor och fick förtjusningsfeber. Det kallades så i familjen. Och ordet förtjusningsfeber, det var inte utan att det var ett betecknande ord för Hjalmar Bergman under hela hans liv sen, i familjen. Det är ju så här att man vill höra väldigt mycket mer om Hjalmar Bergmans barndom efter att ha läst din nya bok, den som handlar om hans sista svåra år. Och jag vet ju att han också själv grubblade mycket över sin barndom under den perioden. Man tittar på de här bilderna som finns, inte minst av det här rummet, av den här salongen, så ser man då den här oerhört överlastade, borgerliga, förmögna miljön. Och man tänker, fanns det plats för en liten unge här, en liten pojke här? Och tittar man bilderna på honom, av honom själv, så ser man då, han är lite tjock, han har två systrar, han kelar med sin hund. Alla vittnesmål säger att han var mycket snäll och mycket välartad. Mm. Ändå så måste det ha utspelat sig någonting inom de här fyra väggarna som gav honom den här stora ångesten senare i livet. Ja, det första som jag kan svara är väl det att jag tror att han var ett mycket omhuldat barn, men han var också ett mycket olyckligt barn. Hur det nu kan tänkas gå ihop. Det finns ett brev som han skrev till sin hustru Stina så sent som 1914, då han hade varit på besök hos en psykiater eller en själsläkare. Och därför går han tillbaka till sin barndom, för det hade man tydligen gjort hos doktorn. Och då så säger han att jag har dock en gång varit den lyckligaste, största, bästa människa på jorden. Och en parvel som älskade allt, som ville bestämma allt och som höll allt mot sin panna. Så säger han den mycket egendomliga meningen: den enda smekning jag egentligen har förstått. Jag lämnar den meningen därhen nu, för nu var det något annat. Vad var jag så i verkligheten, säger han. Jag var en liten trög och klumpig pojke som alla skrattade åt och alla hånade ut. Kan du räkna ut hur många förödmjukelser det har gett mig, säger han. Och så drar han in då fortsättningen och säger: därför ville jag vara ensam i min värld och jag ville ha någon hos mig som jag kunde vara ensam med, och jag trodde att jag hade nått det och tyckte mig räddad, säger han. Jag bryr mig inte om fortsättningen på brevet, det blir för långt. Men det säger väl någonting om denna ångest. Han var den som kräktes när han skulle gå till skolan därför att han tyckte att en av lärarna var så brutal och högröstad. Så var det väl alldeles tydligt att fadern också föraktade honom när han var, ja, liten? Under en period tycks pappan ha tyckt att denne Hjalmar var en väldigt mesig liten grabb och dessutom trög och
möjligen helt och hållet obegåvad, så att han satte honom i en specialskola för, som det hette, små bättre barn. Där han fick vara tillsammans mest med flickor, om det nu var nyttigt eller icke. Det, och sen kommer då denna oerhörda förändring i pappans hållning när han håsar honom och ja, när det framgick att denne Hjalmar i själva verket var ovanligt begåvad och kunde sätta sig in i pappans affärer och begrep allt vad han sa, då var han ju någonting att lysa med, till och med på bjudningar. Ändå är det först när fadern är död som han gör ett stort uppror, så att säga. Men det drabbar ju då modern. Ja, om du menar det där omtalade stora utbrottet där han förklarade att föräldrarna var skuld till det han livet igenom kallade sina nerver, sina dåliga nerver. Han ansåg sig vara ett nervvrak. Och han hade verkligen ett utbrott, det var så sent som 1917, mot modern, då var fadern död. Om han hade vågat bryta ut på samma sätt mot pappan, det vet jag inte. Men i alla fall så var det väldigt, detta vulkanutbrott, och det varade länge. Ja. En person som spelar minst lika stor roll som Hjalmar själv i din nya bok, det är ju hans hustru Stina. Nu kan man se väldigt tydligt hur deras kärlekshistoria började genom att alla hans fästmansbrev just har kommit ut. Ja, jag tror att många människor ska hitta en intressant och upplysande och lite upprörande läsning i dessa fästmansbrev. De är utomordentligt originella. Det förekommer inga vanliga kärlekstilltal. Nej. Och det förekommer inga underskrifter på vanligt sätt. Jo, några, men inte så ofta. Och dessutom så kan det hända att han helt plötsligt säger: du vet väl att jag är en elak turk. Och med det menar han att han kräver absolut lydnad av sin kvinna. Och det ska hon veta nu på förhand. Och när detta skrivs, när han börjar skriva det, så är det 1905. Och han är alltså 22 och hon är då 5 år yngre, det vill säga 17. Och det måste ju har verkat skrämmande på Stina i viss mån. Och jag tror att nästan alla kvinnor skulle ha blivit så skrämda att de inte hade gett sig in i äventyret. Men den gång då Stina öppnade skrinet där fästmansbreven låg, det var efter Hjalmars död, och då jag första gången var ute och hälsade på henne på Segelholmen, så öppnade hon skrinet och sa: ja, här i dessa brev ligger hela förtrollningen, hela förklaringen. Och hon måste alltså ha blivit djupt fascinerad även av den befallande tonen och de egendomliga, kolossala anspråk han ställde på henne. Hon gav sig. Det som sedan då går som en röd tråd i hela deras samliv, det är ju denna sjukliga svartsjuka. Ja, det bottnar i det där monopolanspråket som jag menar kan skymta också i biktbrevet som jag talade om för en stund sedan. Och det finns, monopolanspråket finns också i de här fästmansbreven. Och detta monopolanspråk, bakom det låg naturligtvis en väldig skräck. Han trodde inte att han skulle kunna behålla henne kvar. Han trodde att alla kvinnor var bedrägliga och han ville absolut inte bli bedragen. Och då satte han i scen dessa märkvärdiga historier, så att senare i livet, när han hade talat om det för Stina, hur svårt han hade det, så sa hon: ja, men kära du, då lämnar vi inte varandra, då går du ut med mig när jag går ut och jag går ut med dig när du går ut. Och så gjorde de i rätt många år. Och sen kom det en dag, sen när de hade flyttat till Stockholm, då Stina erbjöd honom, det är vad hon har sagt till mig i alla fall, erbjöd honom att han skulle få låsa om henne när han själv gick ut. Och dessutom hände det visst att han kunde lägga ett papper på tröskeln för att se att ingen hade stigit över där. Det där, men sen man kan ju se under senare år att hon var väl bitter över det. De var utomlands, hon sitter inlåst på ett hotellrum på julafton och sådär. Ja, de bittra utfall du talar om, de gäller de allra sista åren i hans liv. Och då hade de passerat en gräns
i sitt äktenskap. Stinas behållning utav detta förbund som var på sitt sätt alldeles obrottsligt. Hon var en viljekraftig människa som med full avsikt ställde sig i tjänst hos eller som stöd för en man som hon hade den allra största respekt för. Och jag tror att hon, det var en viss mån en konstnärsrespekt i familjen Lindbergs anda, men det var också en respekt för Hjalmar som person. Jag tror att de hade oerhört roligt emellanåt, dessa två människor. Hon har ju reagerat väldigt häftigt själv när då litteraturforskare påstår att de hade levt i ett alldeles vitt äktenskap. Ja, jag tror ju att hon var mycket varsam med alla sorts upplysningar om vad som gällde deras samliv som makar, deras sexuella samliv. Och det var väl helt naturligt med den. De hade ju sina rötter i 1800-talet och de kunde nog, ingen av dem kunde föreställa sig den öppenhet som nu är. Och Stina inte heller. Och sen var det ju det att Hjalmar hade sagt henne att hon inte skulle få förråda honom. Och en gång så frågade hon mig, vad tror du han menade med detta att jag inte skulle få förråda honom? Ja, det kunde ju inte jag svara på. Jag tror att hon då var ute för att i viss mån vilseleda mig. Det var så att hon menade att om hon gick allt för långt in på deras äktenskapliga samliv och deras sätt att vara med varandra kroppsligen, att hon då skulle ha förrått några hemligheter som hon inte ville förråda. Hon bestred ju också, eller hon sa att det här med homosexualiteten inte spelade någon roll. Nej, jag tror inte att det spelade någon stor roll för henne. Det hände ju att han tog in pojkar. Det gällde ju mest unga pojkar, ofta gossar, som han fäste sig för, omgav sig med, var som en far för och en välgörare för. Han tog upp dem i deras bostad och sa till Stina, tycker du inte han är vacker? Och Stina, detta berättade Stina utan vidare och öppet. Och jag tyckte ju inte de såg så märkvärdiga ut, sa Stina, men Hjalmar var ju alldeles enförd. Så långt var hon helt öppen. Men det är ändå så, är det till slut det som du talar själv om förräderiet. Ja. Hon förråder honom. Ja, det, och då är det på den här punkten. Ja, det var just så att han skaffade sig vad han brukade kalla en fosterson. Det var ett feriebarn, ett tyskt feriebarn som kom till dem på somrarna några år. Han hette Werner Fütterer och han blev senare skådespelare. Och med honom tror jag att Hjalmar Bergman inledde ett mera intimt förhållande än han någonsin annars hade haft tidigare med dessa pojkar som han var god vän med. Och när detta senare utvecklade sig därhen att han tog Werner Fütterer, gav honom filmroller i Sverige så att Fütterer kom att återvända varje år och var mer eller mindre etablerad och dessutom stämde möte med honom i Saltsjöbaden och i Stockholm och så, då kände sig Stina utestängd. Jag vet inte om man kan kalla henne svartsjuk i egentlig mening, men avundsjuk blev hon. Och den behållning hon hade haft av att vara behövlig, att behövas till varje pris. För Hjalmar var dock en i vissa avseenden ganska hjälplös människa. Det som hon medger att hon inte stod ut med, det var ju alltså det här självdestruktiva draget hos honom. Och spriten. Ja, ja. När han gav sig iväg från henne, när explosionen inträffade, det var just efter det att Fütterer var där för fjärde året i följd. Och när han då hade rest ner till Berlin igen, då följde Hjalmar praktiskt taget efter ner till Berlin, lämnade Stina och sa att det var nu för sista gången han besökte Segelholmen. Och då drack han. Då hamnade han i Berlin och han hade ju alltid haft ganska starka alkoholvanor, men då hamnade han i vad han efteråt kallade ett bumleri som faktiskt var nära att ta livet av honom. Det står dag efter dag i dagboken
orger, sjukdom, och detta kanske då 5 dagar i sträck eller något sådant. Och det tyder ju på verkligt svåra kriser. Ja, det du skildrar, det är ju en ohygglig berättelse av en människa som på något sätt bryter sönder sig själv i skuldkänslor och aggression. Det är en blandning. Ja. Men ändå så omvandlar han detta till dikt. Ja. Och du har många exempel på det. Ja, jag tror att jag inte har haft i någon av de föregående delarna av min biografi haft så många exempel på att vägen mellan en aktuell livssituation och dikten har varit så kort som den är några gånger under de här åren. Efter den här episoden med Werner Fütterer, när han har varit där första gången, så skriver han Eros begravning, som är en sorts tusen och en natthistoria med många inlagda noveller om att Eros inte kan besegras, inte förintas, inte begravas, knappt läggas bojor på. Och det ser jag som, det tycker jag är ett exempel på detta nära samband. Sen så skriver han ju, och det är nästan en motsatt, det är en sorts paradox, att under denna kris som oupphörligt förvärras 1926, så skriver han Jonas och Helen, och det är en idyllisk förlovningshistoria från Paris med många detaljer från Hjalmars och Stinas egen förlovning och deras vistelse i Paris i seklets början. Det är väl ganska märkvärdigt, men sambandet tycker jag mig kunna se. Det är den som slutar ungdom och älskade ungdom. Ja, ungdom, älskade ungdom, ja. Och det är ju märkvärdigt att han skriver det just då. Det är som om han längtade tillbaka till deras förlovningstid. Och jag är säker på att han verkligen gjorde det. Han ville inte ha det som han hade det. Och han ville inte vara den han var. Där har du en bit av hans skuldkänsla som du talade om nyss. Någonting mer vill jag säga om skuldkänslan. När han då i Berlin och strax efteråt hade smittats med skabb under bumleriets tid, så blev han ju fruktansvärt sjuk, därför att sjukdomen blev inte diagnostiserad ordentligt, och han kliade sig nattetid omedvetet, så att till sist var kroppen ett enda sår, och då vid det laget kunde ingen läkare se vad det var, för att det var alldeles för långt framskridet. Då fick han lov att krypa till korset, återvända till Stina igen, och då skriver han några märkvärdiga noveller som jag kallar botgöringsnoveller. Somliga handlar om försoning, somliga handlar om försoning i ett äktenskap. Några handlar om den rena, rama, nytestamentliga godheten. Och några är hyllningar till den starka, trofasta, uthålliga hustrun. Det också förstår du. Och tar du den ena paradoxen, tar du den ena polen menar jag, och betraktar den, så måste du också betrakta den andra polen. Det är mellan dessa poler han svingar. Det är därför han är motsägelsernas diktare, de psykologiska motsägelsernas diktare, som ingen annan jag känner till. Nu har du hållit på med Hjalmar Bergman i över 50 år. Kan du säga att din forskning, den har ändrat inriktning under alla de här åren? Ja, på ett vis kan jag säga det bestämt. Därför att jag tror inte att jag någonsin förr har kommit honom personligen så nära som jag tycker mig har gjort i den här sista boken. Det är så att jag ibland har tänkt jag borde börja om från början. Men det lovar jag dig att det ska jag inte göra. Se fantasten heter den här boken. Mm. Och det är ju också någonting centralt hos... Ja. Om han inte hade varit fantast i den meningen att han var en alldeles ovanligt fantasifull människa som var i stånd att frigöra sig från vissa verklighetsband när han så behövde, så hade han inte kunnat bli dessa
motsägelsernas mästare som jag här har talat om. Och då menar jag att dessa motsägelser är inte någonting som Hjalmar Bergman har hittat på och är ensam om. Trots att man kan hitta dem både hos Markurell och herr von Hanken och många hans figurer. Utan det är något, det är ett spel som pågår i oss alla ständigt och jämt. Vi kastas mellan olika kontraster, men vi försöker hålla stilen. Vi försöker vara konsekventa så gott det går. Och hade han inte varit fantast, hade han inte kunnat arrangera de situationer och sätta sina människor i de situationer som hade gjort detta åskådligt ända till slutet. Så förstår man ju också att du har väldigt starkt fascinerats av Hjalmar Bergmans livshållning när det gäller förhållande till försoning. Ja, han levde, tror jag man kan säga, i ständig protest. Det har med den här med nerverna att göra. Han ansåg det vara något ärftligt. Det var någonting som hans släktarv hade medfört till honom. Och det betydde i sin tur att skaparen hade så att säga i sina lekar. Jag menar nu skaparen, skapelsen, naturen. Men också skaparguden, för det talar han om. Skaparguden leker med människoöden, och Bergman var ett offer för en sådan lek. Och då, det gör ju att jag tycker mig kunna spåra en religiös dimension i dessa hans uppgörelser. För alla hans figurer har ju nått någon slags uppgörelse med vår Herre. Det har ju farmor också, minsann. Och jag menar att då tänker man sig naturligtvis, han är väl alldeles främmande för allt vad kristendom heter, för att det här är ju så främmande för alla kristna dogmer som tänkas kan. Ja, när man då ser närmare på saken så visar det sig att det är en person i historien som han förklarar sig älska över allting, och det är Jesus av Nazaret. Och då har jag inte kunnat komma, och detta återkommer gång på gång, det kommer i noveller, det kommer i brev och det kommer i privata uttalanden. Och jag kan inte komma fram till något annat än att han menar att naturens liv och människans liv är ganska åtskilt. Naturen är skoningslös och grym, även om den är glad och givande naturligtvis i många fall. Men i människornas liv så behövs det någonting som heter kärlek. Och den som har förkunnat denna kärlek och varit dess profet, det är gossen Jesus. Det är så typiskt att han kallar honom så ofta gossen Jesus. Det är Jesus vid 12 års ålder i templet. Det är just sådana pojkar som han älskade också att omge sig med, som han kände ömhet för. Och gossen Jesus, när han har till exempel sagt, säger han någonstans, kommen till mig i alle som är en betungade, då tänker Hjalmar Bergman på sig själv. Kan du säga att du känner Hjalmar Bergman nu? Ja, jag tycker att jag kan svara att jag i varje fall tänker på honom både dag och natt, och att jag knappt kan slå upp en tidning och läsa en formulering utan att tänka, det här passar precis in på honom. Och då tycker jag ibland att jag känner honom, ja. Mm. Kan du säga att du förstår honom? Inte till botten och inte i alla kurvor. Men den här motsättningen mellan protest och kärlek till kärleken, den kan jag sätta mig in i. Den kan jag begripa. Och det är där som det bottnar. Mm.